Lektion 1. Semestertips. Jag ska också på semester, men till en stad. Åh, spännande. Har du några tips till mig? Definitivt. Jag skulle rekommendera att utforska lokala marknader. De är fulla av kultur. Det låter bra. Jag älskar att upptäcka unik mat och hantverk. Ja, och glöm inte att prova gatumaten. Det brukar vara gott. Jag kommer att göra det. Några speciella rätter jag bör leta efter? Leta efter lokala specialiteter. De visar ofta upp regionens smaker. Jag kan inte vänta. Det är alltid kul att smaka på nya saker. Och se till att gå runt. Du kommer att snubbla över dolda pärlor. Lektion 2. Gatufestivaler. Jag älskar definitivt att utforska olika smaker på gatufestivaler. De för samman människor på ett så levande sätt. Ja, det är fantastiskt hur mat kan skapa en känsla av gemenskap. Jag tycker om att prova rätter från olika kulturer. Det är som en kulinarisk resa. Absolut. Varje festival har sina egna unika erbjudanden. Har du varit på några bra festivaler på sistone? Jag gick till en förra månaden, och maten var otrolig. Det låter underbart. Vilken var din favoriträtt? Det var den här kryddiga tacoen som bara fick mig att tänka på. Lektion 3. Fokusera på fitness. Jag tycker att vi ska fokusera på vikter den här veckan. Det låter som en bra plan. Kanske börja med cardio för att värma upp. Ja, uppvärmning är viktigt för att förhindra skador. Jag gillar att börja med en lätt joggingtur. Det får min puls upp. Det är en bra idé. Sedan kan vi gå vidare till styrketräning. Absolut. Jag tycker om att använda fria vikter för ett träningspass för hela kroppen. Jag också. De hjälper verkligen bygga muskler effektivt. Och vi kan uppmuntra varandra att tänja på våra gränser. Definitivt. Det är alltid roligare att träna tillsammans. Lektion 4. Fantasyrekommendationer. Har du några favoritfantasiförfattare du rekommenderar? Definitivt. Agatha Christie och Arthur Conan Doyle är klassiker. Det är bra val. Deras berättande är tidlöst. Ja, och deras mysterier får dig att gissa till slutet. Jag älskar hur de skapar spänning genom hela sina berättelser. Exakt. Det gör läsupplevelsen så engagerande. Har du läst något av deras mindre kända verk? Ja, några av dessa är dolda pärlor som förtjänar mer uppmärksamhet. Jag måste kolla upp dem. Det är alltid bra att upptäcka nya historier. Lektion 5. Löpupplevelse. Det var fantastiskt. Vad var det bästa med upplevelsen för dig? Definitivt springa tillsammans med andra som delar samma passion. Det kamratskapet gör så stor skillnad, eller hur? Det gör det verkligen. Det skapar en känsla av gemenskap och uppmuntran. Jag kände mig energisk bara att vara en del av den atmosfären. Ja, energin från alla smittar av sig och driver dig att bli bättre.
Upplevde du att det var utmanande att hålla jämna steg med gruppen? Ibland, men stödet från medlöpare gjorde det lättare. Jag älskar hur dessa upplevelser kan motivera oss att tänja på våra gränser. Lektion 6. Gårdsprodukttävling. Har du hört talas om tävlingen om årets bästa gårdsprodukter? Ja, det är fascinerande hur det lyfter fram det lokala jordbruket. Jag älskar att det uppmuntrar bönder att visa upp sitt bästa arbete. Exakt. Det uppmärksammar kvalitetsprodukter och hantverk. Vilka typer av produkter tror du kommer att sticka ut i år? Jag antar att ekologiska frukter och grönsaker troligen kommer att hamna i rampljuset. Det är vettigt. Hållbarhet blir allt viktigare. Ja, och det är spännande att se hur innovation spelar en roll i jordbruket. Jag kan inte vänta med att se resultaten och lära mig om vinnarna. Lektion 7. En uppfriskande miljö. Jag kan inte vänta på vår resa. Det kommer att bli en uppfriskande och lugnande miljö för oss. Absolut. Jag har sett fram emot att fly stadens liv och rörelse. Att vara omgiven av naturen kommer verkligen att hjälpa oss att varva ner, eller hur? Ja, jag kan redan föreställa mig de fridfulla ljuden av fåglar och prasslande löv. Det låter perfekt för avkoppling och för att ladda våra sinnen. Exakt. Dessutom kan vi göra lite lätt vandring för att njuta av landskapet. Det är en bra idé. Lite träning i en vacker miljö är alltid trevligt. Ja, och det kommer att vara ett underbart sätt att få kontakt med naturen. Jag älskar tanken på att bara sitta vid en sjö och njuta av utsikten. Lektion 8. Klassisk stil. Funderar du på vilken stil du vill ha på din nya plats? Jag lutar åt en klassisk stil i en varm färgpalett. Det låter härligt. Klassisk design får alltid ett utrymme att kännas tidlöst. Ja, och jag tror att det skapar en välkomnande atmosfär för gästerna. Har du några specifika färger i åtanke för väggarna? Jag överväger mjuka krämer och kanske en touch av marin för kontrast. De färgerna skulle se fantastiska ut tillsammans. De är så eleganta. Jag håller med. Jag vill balansera sofistikering med en mysig känsla. Har du funderat på vilken typ av möbel du vill ha? Lektion 9. Förenta nationernas avtal. Det verkar rimligt att dra slutsatsen att den hemliga överenskommelsen från FN inte har fungerat. Ja, de pågående konflikterna tyder på att det inte uppnådde sina avsedda mål. Det är frustrerande när diplomatiska ansträngningar inte leder till varaktig fred. Exakt. Det väcker frågor om effektiviteten av sådana avtal. Jag undrar vad som skulle kunna göras annorlunda för att förbättra framtida förhandlingar. Det kan kräva mer transparens och engagemang från lokala samhällen. Det är en bra poäng. Lokala röster kan erbjuda värdefulla perspektiv. Ja, och att främja förtroende mellan nationer är avgörande för framgång. Jag hoppas att de lär sig av dessa erfarenheter för att skapa bättre lösningar. Lektion 10. Rensa och organisera. Hej,
Har du någonsin provat att rensa och organisera ditt boende på helgerna? Ja, jag tycker det är riktigt uppfriskande. Det rensar mitt sinne och mitt utrymme. Jag håller helt med. En städad miljö kan öka produktiviteten. Exakt. Jag känner alltid en känsla av prestation efter att ha organiserat. Har du några tips för att komma igång? Jag brukar ta mig an ett rum i taget för att undvika att känna mig överväldigad. Det är smart. Att fokusera på små ytor gör det mer hanterbart. Ja, och jag skapar ofta högar för att behålla, donera och slänga. Det är ett bra system. Det hjälper till att fatta snabba beslut. Lektion 11. Planering av aktiviteter. Perfekt. Jag ska kolla upp det och se vilka aktiviteter de har där. Det låter som en plan. Det är alltid bra att ha alternativ. Ja, jag vill se till att vi kan njuta av vår tid till fullo. Jag håller med. Att utforska olika aktiviteter kan göra resan mer spännande. Finns det några specifika saker du hoppas hitta? Jag skulle älska att se om de erbjuder några utomhusäventyr som vandring eller kajakpaddling. Det skulle vara fantastiskt. Att vara aktiv i naturen är alltid roligt. Ja, och det är ett bra sätt att knyta an och skapa minnen tillsammans. Absolut. Låt oss planera en perfekt resplan när jag hittar alternativen. Lektion 12. Kul tillsammans. Jag älskar att umgås med vänner. Vi har alltid kul tillsammans. Det är sant. Vilka typer av spel brukar du spela? Vi tycker om brädspel och några videospel för variation. Brädspel kan vara så kul. De uppmuntrar lagarbete och strategi. Exakt. Dessutom kan de leda till roliga stunder. Jag tycker om spel som involverar kreativitet och problemlösning. Har du testat något escape room-spel? De är spännande. Nej, men jag har hört att de är fantastiska. Jag skulle gärna uppleva en. Låt oss planera en spelkväll snart. Vi kan prova några olika. Lektion 13. Förstå etikett. På biljetten fanns instruktioner om hur man skulle bete sig vid detta tillfälle. Så etikett kom att betyda sättet att bete sig i sociala miljöer. Ja, det är fascinerande hur seder kan utvecklas över tiden. Exakt. Att förstå etikett hjälper oss att navigera i olika situationer. Det är viktigt för att göra ett gott intryck, särskilt vid formella evenemang. Jag håller med. Att känna till rätt etikett kan öka ens självförtroende. Har du någonsin känt dig osäker på hur du ska agera på ett event? Ja, men att forska i förväg hjälper mig alltid att känna mig mer förberedd. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det visar respekt för tillfället. Lektion 14. Duschstol. Absolut. Vi ser till att det finns en duschstol i ditt rum. Det skulle vara riktigt bra. Jag känner mig tryggare när jag vet att den finns där. Det är viktigt att ha rätt boende för komfort. Ja, speciellt när rörlighet kan vara ett problem.
Jag vill se till att din vistelse blir så trevlig som möjligt. Det uppskattar jag. Det är skönt att veta att jag får stöd. Vi kommer att kontrollera alla nödvändiga bekvämligheter innan din ankomst. Det låter perfekt. Det kommer att göra mig lättad inför hela resan. Jag hjälper gärna till. Din komfort är min högsta prioritet. Lektion 15. Familjeband. Han spelar i ett band, och bandet spelar countrymusik. Det låter spännande. Countrymusik har en så rik historia. Ja, och min mamma är sångerska i bandet, vilket gör det speciellt. Vad underbart. Det måste vara fantastiskt att uppträda tillsammans som en familj. Absolut. Musik för oss närmare och skapar bestående minnen. Har du någonsin följt med den på scenen? Jag har försökt några gånger, men jag är mer av en person bakom kulisserna. Det är förståeligt. Att stödja familjen kan vara lika givande. Ja, och jag älskar att se dem uppträda och få kontakt med publiken. Lektion 16. Skottlands arv. Har du lärt dig om de kända forskarna och uppfinnarna under den tiden? Ja, Skottland är känt för sina nationella bidrag till vetenskapen. Absolut. Figurer som Alexander Graham Bell och James Watt är anmärkningsvärda. Deras uppfinningar har format den värld vi lever i idag. Det är fascinerande att se hur deras kreativitet påverkade olika områden. Ja, och Skottlands utbildningssystem spelade en betydande roll för att främja talang. Jag håller med. Tonvikten på innovation och forskning är inspirerande. Det är uppmuntrande att veta att stora sinnen kan komma från vilken bakgrund som helst. Definitivt. Skottlands arv inom vetenskap och uppfinning är något att vara stolt över. Lektion 17. Lunchval. Till lunch brukar vi äta en smörgås, en bit frukt och en drink juice eller mjölk. Det låter som en balanserad måltid. Det är viktigt med variation. Exakt. Jag tror att det håller våra energinivåer uppe under hela dagen. Dessutom är det lätt att förbereda och kan vara ganska gott. Vilken är din favoritsort av smörgås att göra? Jag älskar en klassisk kalkon och ost med lite färska grönsaker. Det är ett utmärkt val. Jag njuter av en god jordnötssmör och banansmörgås ibland. Det låter gott. Det är en trevlig blandning av smaker och texturer. Ja, och det är mättande nog att hålla mig nöjd fram till middagen. Lektion 18. Veckoshopping. Hej, har du handlat klart för veckan? Nej, inte än. Jag behöver fortfarande köpa lite matvaror för veckan som kommer. Vad behöver du fortfarande skaffa? Jag måste hämta lite färska grönsaker och frukter, tillsammans med lite snacks. Det låter viktigt. Hälsosamma mellanmål kan verkligen hjälpa under veckan. Absolut. Jag behöver också fylla på med mejeriprodukter och bröd. Det är alltid trevligt att ha allt klart för snabba måltider. Ja, och jag försöker planera mina måltider kring vad jag köper för att undvika slöseri. Det är en smart strategi.
Måltidsplanering sparar tid och pengar. Lektion 19. Ny träningsrutin. Trevlig. Jag har letat efter en ny träningsrutin. Kan du rekommendera någon? Säker. Jag tror att en blandning av styrketräning och konditionsträning kan vara effektivt. Det låter bra. Jag behöver något som håller mig engagerad och utmanad. Har du funderat på att testa en gruppklass? De kan vara riktigt motiverande. Ja, jag har funderat på att gå med i en yoga- eller spinnklass. Båda är fantastiska alternativ. De erbjuder bra träningspass och en känsla av gemenskap. Exakt. Jag älskar tanken på att träna med andra som delar liknande mål. Det kan verkligen hjälpa dig att hålla dig engagerad och ha kul. Jag ska definitivt titta på lektioner på mitt lokala gym den här veckan. Lektion 20. Kontraktsförhandling. Kan vi förlänga det till 3 år? Ja, det kan vi förhandla om också. Det är viktigt att hitta en term som fungerar för båda parter. Jag uppskattar din flexibilitet. Det ger oss en chans att planera långsiktigt. Absolut. Längre avtal kan ge stabilitet för alla inblandade. Vilka andra punkter tycker du att vi bör ta upp i vår diskussion? Vi bör också diskutera eventuella ändringar av villkoren under avtalet. Det är en bra idé. Att vara förberedd på anpassningar kan hjälpa till att undvika framtida konflikter. Ja, och det säkerställer att vi båda är på samma sida framåt. Jag är glad att vi kan arbeta tillsammans för att nå en ömsesidig överenskommelse. Lektion 21. Veganska alternativ. Ja, det gör det. Deras meny har en separat avdelning för veganska rätter. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att se fler restauranger som erbjuder olika dieter. Absolut. Det visar att de bryr sig om sina kunders preferenser. Jag älskar att testa nya veganska rätter. De kan vara så kreativa och smakrika. Jag också. Det är fantastiskt hur varierande växtbaserad matlagning kan vara. Vilken är din favorit veganrätt som du har provat hittills? Jag tycker att en välgjord vegansk curry är svår att slå. Det låter läckert. Jag njuter av vegansk tacos med massor av färskt pålägg. De är jättebra. Låt oss kolla in den restaurangen och se vad de erbjuder. Lektion 22. Historiskt inflytande. Deras möten blev kända som parlament, och kungen var tvungen att dela makten. Det är intressant. Det är fascinerande hur styrning utvecklas över tid. Ja, det belyser vikten av samarbete och representation. Exakt. Idén om att dela makt är grundläggande för demokrati. Vad tror du var några utmaningar de stod inför då? Jag föreställer mig att det fanns meningsskiljaktigheter och konflikter om auktoriteter. Definitivt. Att balansera makt är inte lätt, särskilt i en monarki. Det är imponerande hur dessa historiska beslut formade modern styrning. Ja, att lära av det förflutna hjälper oss att uppskatta nuvarande system. Lektion 23. Fråga efter vägbeskrivning. Ursäkta mig, kan du hjälpa mig att hitta museet?
Säker. Gå rakt fram och sväng sedan höger vid nästa korsning. Tack. Är det långt härifrån? Nej, det är bara några kvarter bort. Du ser det till vänster. Det är bra att veta. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem. Det är alltid trevligt att hjälpa någon i nöd. Jag ser verkligen fram emot att besöka museet. Du kommer att älska det. De har några fascinerande utställningar. Tack igen för vägbeskrivningen. Jag ska se till att kolla upp det. Lektion 24. Observation av polisnärvaro. Ibland ser jag polisbilar vid sidan av vägen. Ja, det är intressant hur de spelar en roll för att upprätthålla säkerheten. Det får mig att känna mig trygg att veta att de finns i närheten. Absolut. De ger en känsla av trygghet i våra samhällen. Tror du att deras närvaro påverkar hur människor beter sig? Det tror jag att det gör. Det uppmuntrar ofta människor att följa reglerna. Det är sant. Det är en påminnelse om att brottsbekämpning alltid tittar på. Ja, och det visar också vikten av samhällsstöd för polisen. Exakt. En positiv relation kan förbättra den övergripande säkerheten. Lektion 25. Skolmaterial. Det finns en vässare på hyllan där borta. Stor. Låt oss ta dem. Vi behöver dem till våra skolmaterial. Absolut. Det är alltid praktiskt att ha en vässare i närheten. Ja, speciellt när vi har många pennor att använda. Tycker du att vi ska få några extra för säkerhets skull? Det är en smart idé. Det är bättre att vara förberedd på vad som helst. Dessutom är de vanligtvis billiga, så varför inte fylla på? Exakt. Jag gillar alltid att ha säkerhetskopior för nödvändiga förnödenheter. Låt oss ta dem och bocka av vår lista. Lektion 26. Familjeläsning. Jag planerar att köpa böcker till mina familjemedlemmar. De älskar att läsa. Det är en så genomtänkt idé. Böcker är fantastiska presenter. Jag håller med. Det visar att du bryr dig om deras intressen. Har du specifika genrer i åtanke för varje person? Ja, min syster älskar thrillers, medan min bror föredrar fantasy. Det är bra val. Hur är det med dina föräldrar? Jag tror att de skulle njuta av lite historisk fiktion eller biografier. Det är utmärkta alternativ. De kan vara både underhållande och lärorika. Exakt. Jag vill välja något som engagerar dem. Lektion 27. Fascination av antikens Grekland. Jag har alltid varit fascinerad av antikens Grekland. Det är jättebra. Det finns så mycket att utforska i deras historia och kultur. Absolut. Filosofin, konsten och arkitekturen är alla så spännande. Ja, och berättelserna om deras gudar och hjältar är också fängslande. Jag skulle älska att besöka historiska platser som Akropolis någon gång. Det skulle vara en fantastisk upplevelse. Att se ruinerna personligen är på min lista. Jag lägger till det på min lista också.
Vad mer tycker du är fascinerande? De olympiska spelen startade i antikens Grekland, vilket är otroligt att tänka på. Ja, det är fascinerande hur den traditionen fortsätter till denna dag. Lektion 28. Cykling som en aktivitet. Om vi vill hålla oss aktiva, vad sägs om att cykla? Det låter som en bra idé. Det är ett fantastiskt sätt att njuta av naturen. Absolut. Dessutom är det en övning med låg effekt som alla kan göra. Ja, och vi kan utforska nya stigar samtidigt som vi får lite frisk luft. Känner du till några bra cykelleder i närheten? Jag har hört talas om en vacker stig som går längs floden. Det låter perfekt. Att åka vid vattnet kan vara så uppfriskande. Ja, och vi kanske till och med ser något djurliv längs vägen. Jag älskar den idén. Låt oss planera en dag för det snart. Lektion 29. Studentjobb. Vissa studenter gillar verkligen sina deltidsjobb, tror du inte? Ja, väldigt mycket. De tycker att de jobben är en trevlig paus från studierna. Det är intressant hur arbete kan ge ett annat perspektiv på livet. Exakt. Det hjälper dem att utveckla färdigheter och träffa nya människor. Men alla studenter känner inte likadant när det gäller att arbeta medan de studerar. Det är sant. Vissa tycker att det är stressigt att balansera båda. Allt handlar om att hitta rätt balans som fungerar för varje individ. Jag håller med. De som trivs med sitt jobb känner sig ofta mer nöjda. Ja, och det kan också hjälpa dem ekonomiskt, vilket är en bonus. Lektion 30. Resa med flygplan. Min bror gillar att resa. Han tycker om att flyga i flygplan. Det låter spännande. Att resa öppnar alltid för nya upplevelser. Ja, han älskar spänningen vid start och att se molnen från ovan. Det kan jag förstå. Det är något magiskt med att flyga. Han pratar ofta om de olika platserna han vill besöka härnäst. Det är jättebra. Tror du att han har ett favoritresmål? Jag tror att han verkligen älskar att besöka städer med rik historia och kultur. Det är ofta de mest fascinerande platserna att utforska. Absolut. Jag hoppas få följa med honom på ett av hans äventyr en dag. Lektion 31. Affärssamarbete. Ja, jag tror att våra företag kan dra nytta av att arbeta tillsammans. Samarbete kan leda till spännande nya möjligheter för båda sidor. Exakt. Att kombinera våra styrkor kan skapa en konkurrensfördel. Jag håller med. Att dela resurser och kunskap kan förbättra våra projekt. Har du funderat på vilka specifika områden vi kan samarbeta inom? Jag tror att våra marknadsföringsstrategier skulle kunna komplettera varandra väl. Det låter lovande. En gemensam kampanj skulle kunna nå en bredare publik. Ja, och vi kan lära av varandras framgångar och utmaningar. Låt oss skissera ett förslag och diskutera det vidare med våra team. Lektion 32. Professionell ton i sport. Det är intressant hur den professionella tonen inom sport har utvecklats, eller hur? Ja, faktiskt.
Det var King och inte herrspelaren John McEnroe som började argumentera mot tjänstemän. Det är sant. Hans passionerade uppträdande förändrade hur spelare interagerade med domare. Exakt. Det öppnade för diskussioner om idrottsanda och respekt. Tror du att det har förbättrat den allmänna atmosfären inom idrotten? Jag tror det. Det har uppmuntrat idrottare att uttrycka sig med bibehållen professionalism. Ja, och det är viktigt för spelets integritet. Absolut. Att balansera känslor och respekt är nyckeln i alla sporter. Jag hoppas att framtida idrottare fortsätter att lära sig av dessa exempel. Lektion 33. Organiseringstekniker. En teknik är att tjäna lite pengar samtidigt. Det låter intressant. Hur tänker du göra det? Genom att anordna evenemang som folk är villiga att betala för, som workshops. Det är en bra idé. Människor älskar att lära sig nya färdigheter och erfarenheter. Ja, och det är ett bra sätt att nätverka med andra i samhället. Jag håller med. En annan teknik är att organisera våra scheman för att maximera produktiviteten. Exakt. En välstrukturerad plan kan göra stor skillnad. Har du några specifika metoder du gillar att använda? Jag föredrar digitala verktyg för att hålla allt på ett ställe och lättillgängligt. Lektion 34. Hälsosamma val. Jag håller med, det är viktigt att äta hälsosamt. Vad mer ska vi skaffa? Jag tycker att vi absolut borde ha med mer frukt och grönsaker på vår inköpslista. Det är en bra idé. Färska råvaror är avgörande för en balanserad kost. Ja, och vi kan också leta efter lite fullkorn. Absolut. De ger bra energi och näringsämnen. Låt oss inte glömma magra proteiner också. De är viktiga för våra måltider. Ja, vi borde kolla efter alternativ som kyckling eller tofu. Perfekt. Jag ser fram emot att laga några hälsosamma rätter tillsammans. Jag kan inte vänta. Att laga hälsosamma måltider är så givande. Lektion 35. Undervattensunderverk. Ja, vi såg färgglada fiskar, vackra korallrev och till och med en havssköldpadda. Det låter otroligt. Snorkling måste ha varit en sådan fantastisk upplevelse. Det var det verkligen. Undervattensvärlden är så vibrerande och full av liv. Jag kan bara föreställa mig skönheten i att simma tillsammans med dessa varelser. Absolut. Det kändes som att vara i en helt annan värld. Jag skulle gärna prova att snorkla någon gång. Det låter som ett äventyr. Det borde du definitivt. Det är en upplevelse du aldrig kommer att glömma. Jag kan inte vänta med att utforska havet själv. Låt oss planera en snorklingsresa tillsammans snart.